Hej, det är Rickard här igen och välkommen till ännu mera Feed the Beast Minecraft. Nej. Och vi har gjort lite, det har hänt som vanligt, mycket off camera, speciellt på Thorncraft-fronten. Så Theo har gjort en rubber farm här, som ni kanske ser. Jag tänkte börja på lite industrial craft. Och här borta har det hänt lite saker. Ni såg det här sist, men och om ni kollade på streamen kanske ni såg det också. Det här är då min och Tims biograf. Och här kommer man att kunna köpa popcorn från lite affär. Här är så här saker, inte covers heter det. Och här är biosalen. Och här ser man att ingen film går nu. Ja, trevligt. Och Lunge ska ändra det här så att han är mitt i större, men jag orkar inte det. Och här ska det vara då en dator, så en iron door som jag hade på flygplatsen i min gamla värld. Och där så kan man det här är liksom endast personal. Så här är personalrummet, här kan man köpa popcorn och så vidare. Så coolt. Här är som en liten allé. Och här, som ni ser, är någonting lite speciellt. Ni kan undra vad det här är, men ni ska ni få se. Så till att börja med, det här är en arcane furnace. Och ja, som ni ser så har det hänt väldigt mycket på Thorncraft-fronten. Jag har researchat såna här arcane levitators. Jag kan visa lite här. Så om ni ser här så har jag researchat väldigt mycket. Jag har researchat Goggle of Reeling. Och så här är arcane levitator. Så här craftar man den. Och det är som en hiss helt enkelt. Man flyger upp här. Och det här är då en arcane bellow. Som gör att den här arcane furnacen går väldigt mycket snabbare. Så här har vi en arcane bellow och här har en arcane bellow. Så är vi max, så den går på max speed. Och då kan man ta sig upp här. Och sen så vill vi smälta någonting. Om vi har någonting som vi kan smälta. Nej, det har vi inte. Så vi går ner här. Och de kan bli då deaktiverade min redstone-signal, så att jag satte bara en knapp och så lite där och covers och så lite red alloy wire bara. Vänta, där fick. Okej. Det är något konstigt där. Graphical glitch. Så, plonk. Och plonk. Fixat ett chunk loader som då laddar alla chunks runt omkring. Vi har fixat lite barrels som är fulla just nu. Hoppsan. Det var inte så bra. När de är fulla blir det backclog. Så att, ja. Men vår sorting machine fixar det ganska bra. Och så här har vi en marble grej som jag också behöver. Det är lite jobbigt. Ser att de går ner här. Och här ser vi att det är 34 376 kobolt. Så, ja. Där går allting iväg. Och här har vi det här lilla rummet. Här är bara computercraft-rum. Och lite random saker-rum. Här är en random pista. Men här har vi en kira. De heter Obsidian. För att i vårt quarry så får vi hur mycket obsidian som helst. Så det är helt sjukt. Så att all den där obsidian fick vi bara från vårt quarry. Så det är helt läskigt faktiskt. Så att melonen åker in där. Så att då har jag gjort. Jag ska vänta på mina melonen. Om du ser här så får man lite saker som man får liksom sortera. För det funkar inte alltid. Oj, varför satt jag den där? Det är nog Cycraft, men jag orkar inte ha det i Cycraft-kistan.
Varför tog jag ut flinten? Sådär, sorry. Och just det, vi skulle ta någonting att smälta. Vi kan ta lite sten bara. Nej, vi kan ta lite... Nej, korn. Så, korn. Så hoppar vi upp här. Och kastar i de här kornen. Så kommer det liksom bli smält och sen så, bonk, plonk, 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 plonk och plonk. Så får vi korn. Men om nu ska jag ha lite obsidian. Och jag orkade inte göra en ny sorting machine så att all obsidian går upp till... Så om vi kastar lite obsidian här. Plonk. Så. Kommer dra ut obsidianen. Och så ser vi att den fortfarande åker till osorterad kistan. Så om vi kollar i osorterad kistan så borde den komma upp snart. Oops. Här borde den komma. Hallå. Där kommer den. Och så går den upp här och kommer in där. Men den sugs ut. Så varje sekund eller varannan sekund så sugs det ut saker, så sugs det ut obsidian eller thomcraft saker ur den här osorterade kistan. Och de som gör det är de här här bakom, filters. Så de suger ut till den här filtret suger ut obsidian, bara obsidian, från den här kistan. Och skickar ut det ner här, under här. Här under. Och så går den in i den här obsidian-kistan. Vi har en av två kvar här. Och samma sak här. Det här filtret drar ut olika shards och amber som är till... Som är till... Som är till Thorncraft. Som vi... Hoppla... Går upp och tar lite thornkräftsaker, amber, lite visshards, lite airshards, så. Och sen så, jag tror jag fick alla airshards. Ja, det kan vara bra sagt, så att, nu vet vi, det är inga airshards i den här, utan alla har jag på mig. Så tar vi här, hopp. Och så tar vi in, stoppar in den där, och så kollar vi, de börjar sugas ut. Och så om vi går bakom här, bakom huset, det är där allting, that's where the magic happens. Så här ser vi då filter som går på 2 sekunder. Vi kan faktiskt sätta den på, oj, 1 sekund. Och nu kör vi, nu går det väldigt snabbt så här. Så då suger den ut alla air shards och skickar upp dem till Thorncraft-kistan. Och jag glömde säga det, jag flyttade Thorncraft-rummet upp en trappa. Glömde jag säga. Så Thorncraft-rummet ligger där uppe nu. Så hoppa, hoppla. Och här är samma grej. För att stänga av. Och de här lilla små gubbarna. Det är hoppsan. Oho. Nu gjorde min dator någonting. Okej. Okay. Oh, okej, okay, tack. Så det här är då en tallow golem. Och den här tallow golemen kommer att det här crucible kommer att, så att om jag kastar i till exempel lite stone rigs här. Då ser vi att det är 18 stone i den här. Och av den aspekten av stone rigs har 2 stone. Så nu ser vi att det är 18 stone här. Och om vi då skulle ta... Vänta. Ah, oh.
Om man då skulle ta... Ja. Så, tack. Om du skulle ta mitt wand här. För att crafta saker i Thorncraft. I början av Thorncraft så craftar man saker i sån här. Eller i en crucible och i en sån här. Men sen så när man får såna här arcane alembics, som det här kallas. Så kan man sätta såhär tallow golems med såna här glass files i. Och så att när saker inte, som inte används, saker som inte används i det här receptet. Alltså, om det hade varit ett recept med bara 18 stone. Så receptet, men då ser vi, det är lite kött i. Så att det här, innan hade de här arcane alembicsen. Så skulle köttet bara ha flugit ut i luften som flax. Och flax är som Thorncrafts version av koldioxid. Så när man har för mycket, och så ni kan se här nere att flaxen är moderate. Alltså ganska hög. Mittemellan kan man säga. Och, men istället för att det ska bli flax, då kommer de här sakerna att suga upp det som inte används. Och sätta i de här grejerna, behållarna. Och då kommer den tallow golemen som jag har satt på den här grejen, till exempel den här killen, det tror jag att det är han, då kommer han att ta, när det är åtminstone 8 av köttet i där, så kommer att, så kommer han att automatiskt ta dem och en glass file, springa och lägga i någon av de här jarsen. Det här är då jars. Och här tycker jag är kul. Och så då, på det sättet kan man spara, och istället för att, för att när man gör saker i Fusion Altar, som det här är, då behöver man olika aspects. Och istället för att lägga i allting i Crucible, så kan man ta aspects från de här jarsen. Och så har jag den här killen som alltid fyller på vatten, så det är rätt nice. Så om vi nu skulle ta och högklicka, wonk, så ser vi att, hoppsan, de blir lite galna. Och de springer då och häller upp 16 av jordgrejen. Och så har vi lite kött där. Och 2, 1, 2, 3. Nu borde det bli tillräckligt för att det ska bli 8 i den här. Sådär. Och då blir det tillräckligt för att det ska bli 8. Och så häller han upp ännu mer där i. Och nu har vi kött här, och så ser jag att den här killen fyller på automatiskt. Så jag vet inte om det kommer från... Ja, det gör det. När man dör liksom så blir det... Så vi ska försöka fylla upp det där till 8. Så han kan ta det där ur den. Men... Så det funkar. Jag ska sänka musiken lite. Så det är hur allting funkar. Idag tänkte jag faktiskt ta och gräva ut här bakom. Först tänkte jag sova. Wow. Lag spike. Sådär. Så jag tänkte ta lite cobblestone. Och den här arcane furnacen, den bildar lite flax, men det är typ en flax per 20:e smältning, så det är ingenting att vara orolig för. Åh nej. Det var inte bra. Så ja. Då ser ni, om man kastar i någonting annat som inte funkar, så behandlar det som, det behandlar det som lava. Så vi får göra en ny sån här sak. Spade heter det. Och som sagt, mitt quarry får upp jäkligt mycket emeralds. Alltså, vanilla emeralds. Så... Det är rätt kul. Vi får väldigt mycket emeralds.
Emerald. Så. Han som spottar saker på oss. Väldigt trevligt. Plunk. Kanske lite tråkigt, men du ser att nere i hörnet så liksom blir blixtar. Och det betyder att det kommer mer flax, så att ibland så kommer det blixtar där nere, här nere i hörnet. Och det är då som det blir flax i luften. Och det här A-et, det är själva magin i luften. Och det kallas för aura. Och det är magin i luften som liksom, och då drar den liksom hela tiden magin i luften. Men sen så kan andra liksom magikällor runt omkring här, och det är den närmaste jag tror jag där borta, kan då charga den här närmaste magikällan som jag använder, och så att de liksom delar sin energi så att allting blir lika. Så vi står här och det är en stack. Så ja, Thorncraft är nog ett av mina favoritmod i det här modpacket. Bara så jäkligt kul. Så att ja, vi står här och gör saker. Och tack för 50 prenumeranter. Fast det var ett tag sedan nu, men ändå. Tack igen. Och jag fick många prenumeranter på bara en dag. Efter att jag laddade upp den bilden, eller den videon. Så, ja. Som sagt, jag älskar mina prenumeranter och det är, jag hoppas ni gillar mina videos och tycker att de är bra och vi vill titta på dem. Så. Och kom gärna på livestreams och andra evenemang. Så. Och om ni inte vet när jag streamar eller när jag lägger upp en video, eller om ni vill veta allting sånt, så kan ni följa mig på Twitter, Paffenollet på Twitter. Så. Där finns annan information. Så. Där på Twitter, som sagt, på Twitter finns all information ni behöver om videos, streams, evenemang och allting. Och ni behöver inte ha Twitter för att kunna följa mig där, utan ni kan kolla vad jag gör på Twitter, eller vad jag lägger upp utan att ens ha Twitter. Så det är stora fördelen med Twitter och Instagram, att, eller med stora fördelen för Twitter som inte går på Instagram, för förut för att jag kommunicera med på Instagram, men det gick inte så bra för att man kan bara titta vad jag lägger upp där om man har Instagram. Så det blir lite krångligt, så det här är bra. Twitter for the win. Men ja, det är slut. Och så vi ska ta och gräva ut ungefär vad vi har den. Så 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 där. Så där skulle jag vilja ha den. Så där, och sen så 1, 2, 3 kanske. Och det passar för att då kommer inga av mina byggen i vägen här. Ska vi ta ut ett block med. Sådär. Och ni får skriva i kommentarerna vad ni gillar mest. Om ni gillar att jag gör ganska mycket off camera och sen visar er, eller om jag ska göra allting allting on camera. För att ofta så kan jag få så här snilleblixtar. Bara till exempel för obsidianen.
fick jag bara, aha, det här kan jag göra. Och då gjorde jag det direkt utan att vänta på att spela in. Men om ni inte tycker det är bra så säg det i kommentarerna så vet jag att jag ska försöka inte göra det. Just nu kanske videon laggar lite, men jag tror att min dator håller på just nu och överför en massa videofiler, för jag börjar få slut på plats på min hårddisk, så att jag måste skaffa mer plats, så att jag håller på att föra över gamla videofiler till min USB-disk. Till min extra hårddisk så att jag kan så att jag då kan få plats för mer videos och kan fortsätta göra videos. Så. Nice. Och som sagt att den dör inte ut hela tiden utan bara när det finns någonting i, eller då pratar jag om filtren och det. Att den drar bara ut när det finns saker i kistan. Men om man inte specifierar något item alls så kommer bara filtret att dra ut vad som än ligger i första slotten, tror jag det. Jag vet inte riktigt hur den funkar, men jag får inte kolla på det. Så jag kommer att alltid dra ut det som ligger i första slotten. Istället för att dra ut ett speciellt item. Så som ni ser nu så har flaxen i atmosfären blivit high. Och det är då för att jag har grillat så mycket med den här furnacen och den här ger ut den här gett ut mycket flax. Men jag har faktiskt inte hittat den här närmsta ore-noden. Här none. Då står ni igen någonstans långt ner under varken. Så ja. Och jag har ett jetpack som jag använder precis. Men alltså jag har ingen industrial craft power, så att jag kör bara springer till Molle och Tim när jag behöver ladda. Men jag tror faktiskt att avsnittet börjar gå mot sitt slut. Och tack så mycket för att ni har tittat. Och hoppas att ni tittar nästa gång. Vi ses i nästa video. Och hejdå!